tänkte jag att de som inte borde veta att jag var hans älskarina, istället trodde de att jag är hans systerdotter. Jaha, ja, det var ju mycket fint tänkt av visst sätt. Det uppskattar vi verkligen. Själv jag uppskattade det till ungefär 200 franc. Ja, inbegripet att han inte slår ihjäl mig, va? Han har inte dödat någon ännu, så mycket kan jag säga. Åh, herregud, se till dina minsta amme. En eller två knäckta revben räknas väl inte? Ja, 200 kronor till ammen igen. Vänta nu, det här förklarar ju ändå inte allt snack om mig och Roberts systerdotter. Ja, men jag har ingen systerdotter. Tillbaks på ruta ett igen. Nu ska vi reda ut den här lungostilan. Vem ska ni egentligen ihop med? Med er. Så det är min tur? Ja. Han är inte riktigt klok. Ja, men tror du inte att du gör lite onödigt komplicerat? Ja, men det är ju vad Jacqueline tror. Och varför tror hon det? Ja, men det är det jag försöker komma underfund om. Tack så hjärtligt mycket. Hör av er när det klarnar till. För att min man vill gärna veta det. Jo, men jag tror jag kan förklara. Jacqueline tror att du har ihop det med Susette. Och att det är Susette och inte Susanne som har skrivit brevet som hon hittade i din kavajficka. Brevet? Så Jacqueline hittar brevet? Ja, nu börjar det klarna här uppe, ja. Ja, hon är topptunnor. Ja, så det är hon. Egentligen är det jag som ska vara förbannad. Ursinnig. Det tycker du? Ja, hon har en ynka papperslapp att reta upp sig på. Men jag har bevis på hennes otrohet. Inte Jacqueline, va? Jo. Som till råga på allt har pågått här mitt framför näsan på mig. Och nu vädrar jag blod, förstår du? Jag tål inte blod. Alltså, jag trodde aldrig att jag skulle vilja döda. Dräpa med mina egna händer, men nu. Jag tål inte mord heller. Ja, men gör inget överilat nu Bernard. I din situation är det svårt att se tydligt och sakligt på saker och ting. Ja, där har du fel, Robert. Jag ser både tydligt och sakligt på vad som ska göras. Jag ska nämligen tydligt och sakligt klippa av honom hans närmaste ansvariga kroppsdelar. Och sen ska jag spika upp dem i stian bakom glas och rafter. Vad äckligt! Vet du, så fort jag får reda på vem det är. Så du vet alltså inte ännu? Nej, då hade vi ju haft klockspelar hans